Nu ska ni få vara med när jag, Florens, Aldo, Harald, Ebba och Alina ska läsa 15 böcker och kämpa för att få läsbara märket. Det här är vårat, eller min familjs kök. Mitt rum ligger här. Och här delar jag och min lilla syster Felice vårt rum. Jag heter Aldo, jag är 6 år. Jag kan läsa på italienska, svenska och lite engelska. Hej, jag heter Ebba och jag gillar ridning, hockey, fotboll, gymnastik och musik. Jag heter Harald och jag är 6 år. Här har jag mina märken som jag har fått när jag går i simning. Då tänker jag mig typ ett läsbarhetsmärke. Typ likadant, bara att det står läsning istället. Typ.